Så, det vi ska göra nu det är att vi ska testa att det här verkligen funkar. Så vi sparar vår fil. Vi skickar det till servern. Och sen så kan vi titta in i formuläret igen. Öppna formuläret. Jag har redan lagt till min e-postadress. Så nu kan vi lägga till någon annan. Nu måste vi ge ett nytt ID-nummer här. Något som vi inte använt tidigare. Och så kan vi ta någon annan e-postadress. Oj, det där skulle inte vara e-postadressen, det skulle vara namnet. Då skriver vi Johannes Karlsson istället. Och e-postadressen. Och så skickar vi det. Ja, och så funkar det lite sådär. Johannes Karlsson has been added. Så långt funkar det. Men results, där blev det något fel. Då får vi titta på koden. Här ser vi felet. Där har jag döpt den till $result och där till $results. De måste ju heta likadant på båda ställena. Så vi kan köra på $result istället. Spara den. Laddar upp den. Och så kan vi backa tillbaka till formuläret. Och så lägger vi till ytterligare en person då. Sådär, ska vi se om det funkar den här gången. Ja, nu funkar det. Nu har vi lagt till Per. Och de som vi hittills har lagt till, det är jag och det är Johannes och det är Per. Och de radas upp en rad i taget. Vi kan testa bara vad som händer om vi missar att skriva in ID-nummer. Ta Henriette. Så. Då fick vi ett felmeddelande här. Henriette could not be added. Och då så säger det någonting om att vi hade något fel på insert into. Och det borde helt enkelt på att vi inte hade angivit någon sån här primärnyckel, någon ID. Inte så tydligt felmeddelande, men med lite vana så kan man läsa det i alla fall. Då provar vi att lägga till ett ID-nummer. Skriver en 1 här. Det gick inte det heller. Och vad beror det på? Jo, den säger här primary key must be unique. Det vill säga jag använder ett ID-nummer som redan har använts tidigare. Så jag måste helt enkelt ange ett nytt ID-nummer. Och jag har ju lagt till 3 tidigare så att jag skulle kunna köra 4. Men jag kan ta något helt annat nummer. Jag kan ta 88 om jag ville. Och så gör vi send. Och så funkar det. Bara det är någonting som jag inte använt tidigare. Och så har även Henriette lagts till. Så det här kan man säga, det här var uppgift 1. Hur man lägger till data i en tabell och även kollar vad som finns i tabellen. Vi ska göra en liten utökning av den här. Så att vi får uppgift 2. Vi kollar om vi kan hitta i labbhandledningen, den har försvunnit nu. Vi tar fram den igen då. Där har vi den. Så. Uppgift 2. Då så ska vi, förutom att den skriver namn och e-post, så ska vi även göra det som klickbara länkar. Och i princip så vill vi att den ska skriva ut den här koden send mail to och lite till. Vi behöver inte skapa någon ny MATLAB uppgift 2 utan vi kan fortsätta med matten uppgift 1 och bara göra lite kompletteringar i den här. Det är nästan det enklaste. Och egentligen
Allt ska vara precis likadant som förut. Vi ska ha samma formulär. Den ska lägga till i databasen. Skillnaden här nu är att istället för att den bara skriver ut vilka som finns, istället för att den bara skriver ut vilka namn som finns i tabellen, så ska den också göra namnet klickbart så att det blir en e-postlänk av det, så att ett e-postprogram öppnas. Så grunden är den här då, att istället för att den bara gör echo name och e-mail, så ska resultatet vara någonting i stil med ahref lika med och så mail to colon och så själva e-postadressen. Så där kan vi skriva $email. Och sen det som är klickbart, där ska det vara själva namnet. Och så slutar vi med A. Nu är inte det här POP-kod utan än så länge, eller någon slags blandning av HTML och POP-kod så här långt. Men i alla fall, här så kommer det ersättas med den e-postadress som finns i tabellen. Och här det namn som finns i tabellen. Så det är namnet som kommer att synas, men klickar man namnet så kommer mejlet att skickas till den här e-postadressen. Och det enda vi behöver göra då är att vi behöver göra echo och lägga lite dubbla citationstecken på. Så, och den här raden den kan vi ta bort. Så. Så nu har vi ändrat, så nu kommer istället att se ut som en, eller nu kommer att funka som en klickbar e-postlänk. Vi skickar den till servern. Och så tittar vi på nytt på den här insert. Och så lägger vi till någon vi inte lagt till förut. Vi kan få ID12. Och då kan vi ta Max Holmberg. max.holmberg@mah.se. Och så lägger vi till honom. Och då står det att Max has been added. Och det funkar ganska bra förutom att jag glömt att göra något BR. Men i alla fall, tar man någonting, något av namnen här och klickar. Till exempel Max. Då så öppnas ett e-postprogram och vi får fram ett nytt meddelande där vi kan skicka e-post till honom. Så, innan vi avslutar den här uppgiften så kanske vi bara ska lägga till ett litet BR här också. Det kan vi lägga till direkt här efter. BR sådär. Så blir uppskriften lite snyggare. Vi behöver inte titta på det. Utan vi avslutar den här. Och sen så kommer uppgift 3 i en ny film.